Hej och välkomna ska ni vara till Idrätt, podcasten som bjuder på diskussioner då vanligtvis ett hörnaställ, och det kommer ett stäm idag. För idag så har jag med mig Svenskfinlands mest intervjuade man, Jakob Norrgård. Välkommen! Tack ska ni ha, tack. I bandande... Fint, ha det. Ja, men jag tycker väl att det är fint. Alltså, till som tycker det är fint så är ju till jag respekterar. Klubborna har ni hittat i Roskis. Ja, det tror jag inte ryms med i bild heller. Nej. Alltså jag tror att det är utkroppa i slutprodukten. Vi har två gamla tennis, badminton, racketar som inte någon ser till det, tror jag. Jättefint, för min sambo hittade exakt sådana klubbor i en Roskis och stod hem. Du tycker ju om badminton. Ja. Jo, men det är ju från 40-talet. Ja, det är kanske inte riktigt lika lightweight. Alltså, i bandande stund så har du en riktig för mig en mardrömsvecka i bagaget. Det kanske är en drömvecka för er. Men liksom, ni har haft söndag till söndag, här har varit Schweiz, här har varit Forumkeikan, Grammisgalan och så några små kejkor i Vasa. Ja. Så till avslut här. Alltså den här veckan har ju varit tuff. Jag har varit hur mår du? Bör du prata med någon? Ja, alltså, men det är ju jätteskönt att vi har den här sessionen igen, att vi kan gå igenom det som har... Nej, alltså jag mår bra. Jag har just fått sova 8 timmar och gitt till hotellfrukost, så nu mår jag bra. Ja. Och så var jag hemma med Max med igår och kött och päror med mamma och pappa, så det var ju... Länge sa ni har varit mammas mat ännu kanske? Jag nog här. Ja. Jag har varit mycket brunch and sandwiches on the go. Ja, har du varit nöjd så det trakteringsmässigt hittills under resan? Ja, men det är ju tära kniper alltså. Herokot? Ja, men det skulle ju behöva bättre. Ja. Det skulle behöva liksom så det att... Alltså jag märkte vi bakat Malmö första deltävlingen i Mello att men alltså några lunch. Ja. Några middag, vi måste ju boka in det här. Alltså det är ju det viktiga med ett schema. Att man har lagt undan tid för det. Mm. Och här måste vi ju säga till bakat första dagen. Ja. Och sedan vart det uppstyrd. Så nu vet allihop i vårt team att det ska vara Martin var 4:e timme. Ja. Och så kaffe i Millan. För att man orkar ju inte alltså. Det går ju inte annars. I fridast då, som jag säger nu i bandande stund, så hade ni ju första kejkan av 4 i Vasa elektriska arena. Det blev tydligt då att det är lite genetiskt det med etasi. Kan du bjuda lite på vad som skedde till det? Absolut, det är ju... alltså, du hade en lång vecka och på något sätt så fick jag ta mig in det här min mat- och sovklocka helt perfekt, så att jag tyckte att den spelningen som vi gjorde var det bästa vi har gjort. Och jag är aldrig nöjd. Jag kommer då scenen och så ser jag på Axel Kevin Ette med så och så säger jag nej. Vi ska fil till det och vi ska slippa bort. Övergången mellan 3D och 4D så tar jag en knas. Exakt. Jag var för lång paus innan låten. Vann ni? Ja. Alltså, så det är så, och vann var jag framför. Ja. Och det hade de ju vant sig med efter 15 år. Men nu var det så det jag kommer att se och bara, är det gör vi bra? Och jag tror att jag hade mycket med att göra att jag var sån så det att jag ville ju att det skulle bli bra då man kommer tillbaks hem liksom. Ja. Därför var det så skönt att jag kände att tekniken hade gjort ett så jäkla fint jobb med till skala uppe till ishallen och vi var liksom sharp då vi väl stod där. Efter då så var jag som så nu ska jag gå ut och träffa mamma och papp. Och papp hittade jag i ishallen och han var så det var bra här, bra jobbat, vi ska fan för mamma i bilen. och så går jag ut och så men jag måste ju komma helst i bilen och mamma då sitter mamma med en kaffekopp och en smörgås och så hur många låtar kan man spela? Att hon har dippat för att hon tyckte det var för långt. Ja. Och jag har respekt för det, för att jag är ju också så det att det är på att han kan börja nova på ståtårna att det ska nova en kaffe och en smörgås. Och ni bara sjunger om en massa mat hela tiden och bara, men alltså fy fan vad jag älskar det att liksom ni tar över världen och hej och ni håller på med och så kommer du hem till Vasa och så måste mamma din ha åt det lite. Alltså det behöver ju allihop. Absolut. Det behöver Måns och det behöver John Lundvik liksom. Hej och det i tar. Nej exakt och just att jag satt med då i baksätet förstås och jag satt i framsätet och man vände sig om och så det lite med stäng dörren. Ja, dra kallt. Och också så att jag var lite så att jag hade en smörgås med. Ja.
Nej, det här är min här. Ja, det här låter då vara. Ja, exakt. Men alltså, smörgåsen han var hemifrån. Ja, och termos. Och termos, Ja. det var termos. Ja. Hon hade liksom inte nappat en kaffe Nej. från ishallen. Nej, den tog ju lösa priset där. Jo, klart det. Det alltså, och just som lite det österbottniska mamma-beteende, att som så det, att hon tror då det känns för mig det här. Alltså, kan du inte tänka på mig innan du börjar trycka in en massa låtar så att jag måste gå hungrig? Ja, nej men det är ju så det, alltså jag är ju också så det. Ja. Att varför måste vi ha med all den där låten för att det skulle nog vara nättare om man skulle få ta en kaffe bakåt. Så jag har full förståelse för det. Ja. Det är ju liksom, men det var så tydligt att då jag en gång var nöjd då Första gången på 15 år. Första gången på 15 år, så då var jag sån så det att då såg jag liksom med det, jag är ju den personen. Ja. Alltid. Som sitter och darrar med kaffe. Fick du nålais rukut till vara, alltså blev din självbild lite omskakad? Ja, men- Aha, jag kan vara lite svår. 100%. Det Ja. var precis det som hände. Jag måste säga åt Axel och Kevin efteråt också att liksom att jag inte har letat Edda var nöjd på 15 år är ju inte så himla sympatiskt. De flesta är ganska vanligt att mycket band och artister har att är det typ en timme efter kejkan så får du inte liksom prata om kejkan. Ja. Att du ska som land först och bara ta det lugnt. Sen kan du börja arbeta och analysera och gå igenom lite. Ja, det borde vi ju ha. Det har inte nu fattat. Det vi fattar inte, nej. Och speciellt liksom baket typ musikaler och så det, så kan ju den här premiären både Gambe Mark och Botnia Paradise kunna vara ganska så det är känslosamma. Man har ju jobbat vid 2 år på ett manus. Man har slipat på i lag med skådisen och regissör. Och så kommer och alltid har jag varit som att ja men nu är det ju, speciellt för Kevin och Axel, nu är det ju färdigt. Och jag har alltid varit som så det. Nej men vi ses. Vi har väl manusmöte imorgon och börjar. Ja. Fortsätter vi? Precis. Och hej liksom så det går ju inte. Nej. Så kan man ju va. Är du dålig, alltså jag har ju haft Axel som gäst och vi pratar lite om det här att man är dålig på att fira delmål och så det är dålig på att vara nöjd. Hur är du med det? Kan du liksom Nej. Vad är Anders smörgåsen här? smörgåsen i baksätet på Måns bil som inte du fick? Nej, alltså Axel är ju väldigt bra, alltså Axel är bra på, men han är ju absolut bäst i gruppen. Ja, då är ju inte han bra heller ska sägas. Nej. Men han är bäst i gruppen och ibland kan han vara sådär, nu ska vi fira det här. Jag har ju frågor nedskriva. Jag har inte brand en enda ännu för att det kommer vara sidospår. Vill du ha bastu-tips? Idag. Alltså, ska vi börja med att räkna upp vad vi inte ska prata om? Vi ska inte prata, alltså det var sista gången som ordet bastu nämndes. Ja, men det är bra. Och så tycker inte jag vi ska prata om nådialekt. Nej. Överhuvudtaget liksom att Nej. man säger så det i Vörå. Nej, kan vi skippa. Det tycker jag vi skiter i. Är det något annat du har som börjar vara så det det vill inte jag prata om mig nu. Ja, kanske vi kan fokus på Eurovision och kanske Mello har ju. Då kan vi prata lite om du vill och... Nej men inte behöver vi det. vi skiter i det. Nej, men jag kan prata om Mello, det kan vi absolut. Ja, okej. Jag kommer på en annan bara som jag vill. Jag vill prata om, på tal om till fir och så det, så ni hade ju den här homecoming-festen i Vörå. Ja. Jag trodde att ni skulle få mig i storslaget, ja. I form av gåvor. Får ett folk tomtar och sådana grejer? Nej, vi var nog helt i linje med kommunens... Alltså, jag tänkte att hej var en strandtomt åt pojk. Vann är strandtomtare? Ja. Ja, nej, det må man nog köpa själv. Men herregud. Men vi fick ju... Knidot. Är det tuffa tider? Men vi fick ju Vörospelen. Ni fick fina gåvor. Jag pissar inte på det överhuvudtaget. Nej, och framförallt fick vi ju den homecomingen. De hade ju dragit ihop han på 3 dagar. Ja. Vilket var helt otroligt. Och just det att så det mycket folk kom. Och det var ju kallt alltså. Kallt och för att blåst. det var ju katastrofalt. Det var det ju. Och jag som tänkt på det... Och rakt in på scen. Ja. Och spelmansklubben leverera. Ja, men jag som tänkte inte att är det här kul för er eller är det jobbigt? Alltså liksom obviously, det är jättefint i sig. Det är jättefint att ni har lyckats bli, som ni pratar om också i er show, profeter i er egen hemstad, vilket inte är lätt i Österbotten, och att en sån turnout och att på Vörå kommun engagerar sig så det och på kort tid fixar allt det. Samtidigt så var ni ju ganska dålig timing på ett sätt. Ni var kanske ganska tröjt. Ja, alltså egentligen så var ju det... Vi hade några dagar efter Mello
då vi hade fått vil. Så på ett sätt det var ganska fräscht då vi kom till Vörå. Sedan att vi hade Närpes på kvällen. Det var tungt. Att då var ju som med det, vi hoppar ju liksom, vi spelar några låtar i Vörå. Och det var ju kul att liksom första gången vi spelar bara bastu så är på home turf. Ja. Det var ju så jäkla mäktigt. Och sedan hopp rakt in i bilen och kör rätt till Närpes och så spelar en show. Och då märkte vi ju här att då vi kom till Närpes att var extremt lång och tungande showen som vi är ut på nu är. Att vi ger ju som allt. Vi spelar alla låtar, vi är sketcher, vi liksom, ja men verkligen så det tar ut oss för publiken. Och här var sån så det är känslan av att man skulle komma undan med mindre. Ja. Alltså det är som att folk vill ju höra den sista låten. Ja. Jo, alltså som Dolly Style skulle göra. Ja. Liksom, vi skulle väl spela 2 låtar och en låt 3 gånger eller något sånt det. Precis, och sedan ses man ner och signerar. Ja, och så ska jag vara tät då. Alltså, det är ju absolut fördelen och nackdelen med att ni har hållit på i 15 år. Ni har ju så perkele med material så ni har ju inte några ursäkter. Nej. Ni måste ju köra fullängds. Vi måste, och just så det att 50 gånger 2. Ja. Då är man som slut nu. Och speciellt om man har dubbelföreställning så tar det ett tufft namn. Men det gick, alltså Närpes var ju helt fantastiskt också för att det var ju i liksom hade kontrasten mellan Strawberry Arena till Närpes simhall var ju väldigt rolig också. Klart, och så jäkla skönt att man så det att allting man sa var liksom landa perfekt för att Närpesboen har ju varit med liksom så jäkla hela vägen. Så den fattar verkligen vår grej. Jag hade ju Axel som gäst tidigare och så frågade jag han att när ska jag ta det som gäst? Att jag vet att jag vill ha det som gäst och så det var ju som, det var ju före Mello och allting, så sa han att nej men ta en bucket floppen. Ja. Minns jag att han sa. Nu gick ju inte det så bra och ser ju inte ut som att det här Eurovision kommer bli någon jävla flopp heller. Alltså jag tror ju att ni vinner. Jättemånga tror att ni vinner. Det här, vad ni håller på med på topplistorna runt om i Europa är ju faktiskt sjukt i huvudet. Jag förstår inte. Nej, jag förstår. Liksom. Och just det att man liksom håller på länge och tycker att den där låten är ju också bra. Ja. Sen förstår man varför den är något speciell. Men för det första, tror du att ni kommer att vinna? Alltså ingenting förvånar ju mig mer. Nej. Att vi var ju sådär, vi var ju helt säkra på att vi skulle... Ni skulle ha åkt ut 2 gånger. Ja, vi har ju som video på att vi sitter och säger här liksom, att vi skriver låten att ja men det här är ju den här dokumentären innan floppen och vi ska vara med och vara knaskvoten i en deltävling och sedan ska vi få hem och fortsätta med turnén. Och så gick ju det, vi gick till final och så vann vi hela grejen och nu är det Eurovision. Och nej men alltså just så det att om man ser på de här bettingen också nu så är det ju som helt så att varför? Alltså är helt galet. Ja, visst är det här. Och just att familjen också som är på väg och skådar som så det är nog att ja men vi bokar ju bara till finalen. Ja. Inte behöver vi se semifinalen där för att tänkte vi skulle fara ut. Ja. Och det var liksom bokat. Och så måste man fara. Har ett svindyra hotell i Schweiz som är... Jo. Inna smörgåsar, inna kaffe. Ja, smörgåsarna är dyrt här framförallt. Det är åt helvete. Men alltså jag menar, ni har ju nog just gått ut med Sauna Tour. Ser ju ganska jävla morgens ut. Fan vad fina ställen ni ska få spela på. Stora festivaler och det är ju helig, the holy trinity av scener i Sverige. Ja. Får ni ju spela på Skansen, Liseberg och det här Grönan. Men det har ni ju nog redan. Alltså som, hur bra, Ray? Ja. Vet du liksom att om ni nog går och vinner här det Eurovision. Ja, vad händer då? Det har så lite inblick i att vad ändrar det på? Nej. Att liksom, för att nu kan ni ju liksom kötta på hem i Sverige, Norge, I don't know. Ja. Men liksom för det första, vill ni, orkar ni, ska ni ska ni få till Tyskland då och spela? Ja, och Storbritannien. Det blir liksom ju jättekonstigt. Alltså liksom så det att jag tror inte att det finns alltså vad ska man få till Tjeckien och spela på eller liksom Litauens största korvfest. Alltså så det finns ju ett jag tror att eller det är mycket såna promo-grejer. Ja, men... Att vill ni vara med i Idol-finalen i Andorra, eller vad fan, kanske inte. Men ta min fråga att vill ni det då? Nej. Alltså hur ställde ni er till allt sånt det? Eller är det ju skönt att vara hem, tänker jag. Det är skönt att vara hem och framförallt är det ju så jäkla skönt att göra det som man själv har byggt upp. Att en egen turné, en egen show,
hej något här vi ska ha fokus. Och så ska vi som sats på det och göra det så bra som vi bara kan. Och förhoppningsvis också liksom ha en lång bogga på det. Att inte vi bara bränner den och sommaren, utan att vi liksom bygger upp någonting och att vi får göra det som vi har gjort i svensk Finland men också i Sverige och i hela Norden. Kände ni med de här Sverige-kejkorna som ni nu har inbokat, vilket som sagt är jävla stora kejkor, hur mycket måste ni prut på er själv och på er koncept? Hur mycket referenshumor försvinner från era mellansnack till exempel och liksom hela den här biten? Alltså låtarna är ju vad det med och som man vill ju också spela den låtar som flyger så att säga. Ja. Så man vill ju spela den det som folk vill höra och den som connectar med publiken. Och sedan har vi ju märkt att vi liksom är ganska naturligt om man blir intervjuad av en svensk att man pratar lite mindre, alltså man pratar lite så att folk förstår att det är inte roligt att stå på scen och dra ett skämt och så fattar inte nej. Eller är det? Alltså för oss är det ju lite kul. Ja. Men det är ju liksom... Men jag som tänker, det är ganska intressant. Ja. Finns det någon sån one for me, one for you system? Det skulle vara. Ja. Att ni tar liksom en riktig jävla lokal Koumosa-referens. Ja. Blixtsnabbt. Så publiken knappt uppfattar det och så antar ni alltså det helylle som alla svenskar tycker är roligt. Ja. Vi tar liksom duggar upp böndren och så sedan är det bara det bästa. Ja. Så att man liksom har varannan. Ja. Exakt. Jag tror nog också att så det mellansnacksmässigt så blir det något som vi har ju redan märkt det tidigare att det som funkar på festival är ju väldigt lite. Ja. Det ska ju som vara mån är bra, vad kul det var gör i XXX. Jo. Och sedan är det, har ett folk liksom attention span för den här jotton om flygplansmatt. Eller vad, alltså som så det, att det är som in på nästa bara och så gasar vi på. Det är väl lite tråkigt för er, tänker jag. Men också lite lättare för oss. Ja. Den mellansnacken är svår. Alltså är också tung att komma på. Det tar tid att slipa upp den så den var bra. Och också då du ska, alltså för att vi hittar ju på nya nu som då, men då hinner ju inte skriva om till varje show. Nej. Så därför blir dem också så det att då du blir tröjt på dem, då du har en jotto som du har dragit tillräckligt många gånger, så att de märker publiken att det här tycker inte att det är så himla kul med mer. Och då brukar vi säga att nu är det dags att vi pensionerar den här. Så lägger vi den i lådan och så kan vi ta upp den tillbaks. Men. Så jag kommer bara skåda på er kejka så obviously för musiken, men det är ju nog en jävla stor del på grund av att ni säger roligt skit mellan låtan också. Men hur mycket stolthet tar ni det nu för tiden? Det är nog jättemycket stolthet och det som är just det jag har i alla år slipa så fanns alltså. Att det är nästan som att det sista vi säger före vi går på scenen, vi har ju låtan. Kom ihåg vi har låtan då. Ja, precis. Att det är liksom för att dem utgav ifrån att dem har vi. Men är det som är Millan som är vi har liksom det som ändrar, det som ska hoppas att det funkar. Och så säger jag det och så säger jag det och så var det där. Och här var någon som skönt just med Mello att det inte var något sånt. Att då fick du bara fokusera på 3 minuter. Det var ganska liksom också så det. Ja, när jag väl håller på så pass länge så här kanske är just skönt till bara få fara och rop morgens provinsi istället då. Ja. Emellan varven. Det blir nog, det ska nog bli kul. Det här... Och så kan man lägga in det som faktiskt funkar istället. Kanske för det, wow. Liksom något sånt det. Om ni skulle lys med telefonränna lite, ja. Nu är ju brain dead sist och slutligen det här live-musiken. Och just det, ju större var, desto liksom, alltså organismen blir liksom, han blir större men han blir också lite dummare. Ja, men så är det ju. Att det är som 300 pers har vi ju spelat för så många gånger så vi vet. Där kan du laborera, där kan du göra lite saker. Yes, men det är liksom... Lägger du till några nollor så då går det. Så då ska jag bara vara, wow, vad är bra. Men det här, jag glömde att ta upp gärna och vi pratar om vikten av blodsockernivån och mat och grejer. Du är ju så glad och så positiv hela tiden och har ett contagious, alltså ditt leende smittar. Förutom att du är hungrig finns det liksom andra situationer att du är svår och att du är fittig. Ja, men för jag ska upp på scen, då är jag ju som väldigt in my zone. Och då blir jag liksom också som så det att jag blir nervös på folk som inte ser att nu behöver, alltså kan jag få 5 minuter
för nu ska jag ska fokusera på det här nu. Ja. Och snart ska jag vara glada extroverta. Kände du till referensen I must do something on the paper? Ja, absolut. Alltså. Ja, exakt. Så när han kommer och smittar, Ja. Exakt så är jag. Ja, okej. Jag har aldrig släppt mig som han i han videon. Nej. Men så har jag känt många gånger. Ja. Att det är liksom sådär, I must do something on the paper! Och då, exakt, och då är det liksom med det att, ja men den personen är jag. Ja, fan vad roligt. Det överraskar mig lite faktiskt. Är det så? Ja, men hur är du i trafiken? Du kör bil? Jag är ganska lugn. Inte någon road rage? Nej, inget sånt. Nej. Nej. Alltså kanske lite så det att man fick parkera, man vill att radion ska vara på och att när ska skåd. Jag vet ju att Axel är ju som, han är ju slow to warm up. Om du pitchar någonting åt annat. Om inte han liksom förstår vad du menar till 100% och du har en idé, så är han... Nej. Ja. Och jag vet inte hur Kevin är, men jag har en känsla att som måste du som ha åt Kevin och Axel att som look alive och kan inte som var nog lite roligare nu. Nej, men alltså då vi skriver någonting så då är det alltid det att då är jag liksom Axel och Kevins största fans. Ja. Och då försöker jag liksom vara sån så det att ja men du sa men så det kanske. Alltså att man så försöker liksom, speciellt om man kommer in och inte personen med idén, så försöker jag liksom så det att tro på det. Är det bra? Och så lyfter man upp det. Och sedan kan det ju bli vad det blir och så tar vi beslutet om det är bra imorgon. Ja. Men att liksom just nu så måste vi få in en vibe att det här är kul, att allting du säger är genialt, allting jag säger är också genialt. Och så till sist så har man någonting. Ja, men för det här är bara fördomar. Ja. Men det känns som att du är bäst på att skapa just han viben. Jag skulle säga att Kevin är nog han som, alltså Kevin talar mycket om det. Okay. Att han har ganska mycket sådär filosofier om hur man får till det. Men jag tror att just att jag och Kevin klickar väldigt bra här, att vi nu ser jag att jag håller på rotten. Att du sa just någonting och nu ångrar du att du sa det. Och då kommer jag in till det och säger att nej, lät inte rotten. Är det bra här så jag visar det istället. Ja, och Axel är lite med så det att han måste få jobb på någonting som han är nöjd med. Och sedan kommer han med till Bowley och då säger vi att det var bra. Ja, okej. Det fanns inte något spicy till det. Ni funkar bra i lag, hör jag. Ja, men absolut. Alltså, det är ju därför vi håller på. Jag tänkte jag skulle sticka hål på eller som presentera en teori att i de här situationerna så krockar ni. Men det verkar inte. Nej, alltså vi krockar ni alls? Nej, alltså vi bjär ju upp varandra så fan. Alltså jag hade ju, vi var ju på Grammisgalan. Och här var ju liksom, ja alltså, för det första så är ju Axel, han är ju mingelkungen. Att han är ju bra på det sociala och prata med allihop. Men då hade han var så det att han hade ju som boka upp hela de här Vasaspelningarna. Så han skulle egentligen måste vara i Vasa och styra upp allting. Jo. Men jag och Kevin hade sagt, det skulle vara kul med Grammisgalan. Det ska vara lite roligt. Ja. Och då la vi liksom han i hans sitsen att nu ska du istället för att mingel i Sverige då du båda var gär och arbete. Och då var det liksom så det att då jag och Kevin då sedan bara sitter och det här orkar vi med. Och Axel är han som minglar. Så då var det som vet ni vad ni är till det? No. Ni är ju liksom den här 8-åringen på villon på sommaren som säger pappa kan vi få fisk? Ja. Och så ja. Och så packar man båten och så får man ut på vattnet och så går det 5 minuter. Nu är det tråkigt. Nu vill jag hem igen. Hej och hej, ni är till det. Ja. Grammisgalan, nu får vi Axel. Ja. Och så bollar ni över mingelansvaret åt han. Exakt. Axel, nu ska du göra det då. Jag hade varit en så lång dag för det så jag liksom så det är så en massa kända människor som är det är ju fan liksom Vargas och Lagola eller Benjamin Ingrosso. Jag skulle ju vilja och prata. Men jag orkar inte. Men jag hade en smörgås. Jag behöver en kaffe. Men orkar du inte eller vågar du inte eller är det en blandning till det? Alltså är du som blyg? Jag skulle inte säga att jag är blyg. Jag kan nog, jag vågar nog ganska mycket. Men här har ju nog också varit en process att just med Axel och Kevin att de har liksom
sakta veva in mig i det här. Ja. Det har jag blivit ganska bra på, men det tar ganska mycket energi av mig. Ja. Så att liksom, då jag ska mingel och prata med någon, då har jag liksom en on-switch, men att sedan måste jag vara off ganska länge innan jag kan vara on igen. Liksom. Så det. Hur återhämtar du det? Ja, men jag åter hem, skådar på TV, är med sambon och hunden. Har du någon hobby, Jakob? Nej. Alltså Kevin har ju det här skidraset och Axel har allt. Han gör ju allt. Han gör allt, ja. Och han är stressad att han inte hinner med ännu mer. Ja, jag hindrar inte spela paddel för jag ska fiska och jaga och Ja, och båten och. Ja, exakt. Ja. Jag har ju en villo har jag, så det tycker jag om till vara på. Men det är nog liksom också, jag tar ju så jäkla mycket tid där spelar sig så att jag som försöker att jag så lite som möjligt då emellan. Jag har ju som hållit på med musik hela livet egentligen och så försöker jag ju laga det till mitt yrke också, så då slutar ju liksom det vara en hobby och börja som vara något annat, och det var inte avkoppling utan det var jobb liksom. Nu det här senast 2-3 åren så har jag ju börjat med hobbies för första gången i livet ungefär. Okay. Och liksom jag är ju riktigt så det 30-plussar liksom, jag utan till att vara 30 plus, jag snart är jag. Men du rekommenderar det? Ja, men som, alltså jag är väldigt impulsiv och så här ska köpas tavara och då ska man börja med frisbeegolf och du ska ha en skild väsko till det och så ska man börja med paddel och så ska du ha en paddelväsko till det. Och nu har jag klätterskoan och... Ja, och nu har jag köpt ett el mountainbike också och sånt. Alltså, jag har ju nollovande gener. ja, men för att skulle du behöva ha det nu? Ja, kanske. Men vad ska jag börja med? Alltså jag har ju varit men alltså ni kommer ju tjäna pengar men nu. alltså, jag har ju köp grejer och testsaker, väl? Ja, väl. Men jag har ju varit och testat frisbeegolf med Joel Forsbacka. Ja. Och det är ju nog kul, men det var ju också väldigt våt och klottot och så vad man kallade dem fötren. Ja. Så att det som skulle behöva någonting som... Jag har ju spelat fotboll i 16 år och var ju som... Jag var ju rätt duktig. Det var så, ja. Ja. Tills jag aldrig började växa. Jag lämnar ju liksom. Och så alla hade varit fullväxt. Så då var ju inte några roligt mer. Nej. Så då slutade jag. Och så började jag spela gitarr då. Spelar du för att ha kul? Nej. Det är bara kanske det här. Ja. Sitter och knåpar på nästa. Jag liksom låtsas ibland att jag ska spela för att det är kul. Men det är ju en lögn inför mig själv. 20 sekunder senare så sitter jag, det här ska jag komma ihåg till imorgon. Liksom. Ja. Och just många låtar som liksom speciellt i musikalen så har dykt upp på det sättet. Att jag liksom låtsas inför mig själv att jag går och jämmar lite. Men så sitter jag egentligen och jobbar fram liksom. Ja, men hur bra du kan lura dig själv lite på jag är ganska sättet. duktig på. Ja. Nej, men inte ska jag pressa det med hobbyn. Och men kom jättegärna med tips alltså. Ja, men vad failas paddel då? Ja, men jag har ju varit med några gånger. Du var ju duktig på det, tyckte jag. Bollsinne har du. Helvete vad du har bollsinne. Det ska sägas. Det skulle behöva så. Ja. Jag har ju lagt 10 000 timmar på det. Ja. På alla bollsporter. Det har ju varit liksom heavy gjort till jag var liten med mina bröder. Ja. Så att det har jag. Och just badminton spelar jag ibland. Det är kul. Men paddel ska ju vara i det gänget då. Ja, så är det. Och då är det att Axel har ju flyttat till Vasa. Och då är det ju han som har ju varit så skönt att han har varit så det att kanske paddel och så får jag vara med. Men nu måste ju jag dra det Lasse och då är det ju där gubban då så. Så då är ju lite hid jag är på väg förstås. att liksom, nu går det bra, nu tar ni över världen, men helvete vad tungt och mycket resas och hektiskt och jobbigt. Ja. Och så kommer det till komma in lite pengar och så det. Det pekar ju nog allting mot en flytt till Österbotten nu. Alltså det är ju precis vad du behöver. Och det är ju nog det ska ske. Nu förstår du ju det. De skulle, alltså på ett sätt så skulle det nog vara skönt. Nu har jag ju liksom där tåget som går nu då. Ja. Nu går det. Det är det hela tiden för det nu. Skåda på klockan. 1:45 har vi, sedan ska jag vara på tåget. Ja, istället för att hoppa i bilen och köra 10 minuter till Sundom. Va? Ja. Och så har jag och få breda ut sig lite, har kanske garaget, ett lider. Du är så jävla duktig nu för nu bara åker du med och säger rätt vad du egentligen känner att... Ja, men det är nog skönt också att bo i Helsingfors där man får, där man har fått gå in i liksom, att ingen känner igen mig, jag får vara liksom var lite inkognito. Nu har ju ändrat lite men... Ja, alltså han lilla anonymitet du hade så hade ju förstört nu. Jo. Jag skit sig. Alltså som just du snackade om att det här minglar sig och allt sånt här tar mycket energi och det. Är det liksom jobbigt att du är
går in till en butik i Vasa och att du hör att det viskas lite här, Kaja. Alltså det kan vara ibland ifall jag liksom har en sån dag, men oftast är ju som folk så jäkla trevlig. Och det är ju så det är. Men det är ju som också då man märker att folk var nervös. Det är som inte så roligt till lag folk nervös. Jaha. Alltså man vill ju liksom att folk, men du behöver ta fundera om du har tvättat håret och du går till alltså liksom vet du. Ja. Som att jag skulle gå runt och tänka på det. Men vad kände du som att du går in i en butik i Österbotten och så sinar det och så började det liksom... Ja, så det är lite, nej, men alltså jag har varit fler gånger till folk har liksom tappat inköpslistan och varit så att då får du några uppslag och skriver låten med det. Ja, okej. Alltså liksom slapp nå. Ja, det är nervös för att Kai ska liksom trash någons misstag. Ja. Jag tror det, för att det är som är det att vi håller på med igenkänningshumor och att det är ganska mycket såna grejer. Jo. Så tänker jag, det vill jag bort sig för att det blir en låt. Men helt oskojat nu, är den här anonymiteten någonting som har varit som en stor fördel med att bo i? Har det varit en stor nackdel till tänk på en flytt till Österbotten för att du skulle bli igenkänd? Alltså delvis nog så är det något som väldigt skönt. Alltså speciellt är det att få gömma sig bland mycket folk. Det har nog varit väldigt nice. Men sedan har jag ju faktiskt bott långa tider också i Vasa. Så vi har spelat musikal. Jo. Och det har ju varit några problem, alltså inte på det sättet. Nej. Men jag tycker nog som, jag tror oavsett var jag skulle bo, att ha det lilla egna space är något som väldigt viktigt. Om det nog skulle bli aktuellt med en flytt till Österbotten, är det liksom en fin lägenhet centralt, är det ett hus lite ute i skogen eller någonstans mittemellan? Alltså nu låter nog det skogen bra. Ja. Det skulle nog vara nice. Så här som vi var in på att jag... Solvto kanske skulle vara. Eller ja, men det är bra. Solv, ja. Ja, men just det där, jag behöver ju inte jag har ju inte natavara. Så jag behöver ju inte breda ut med så mycket. Du har inte mycket saker? Nej, jag har inte mycket saker alls. Nej. Jag har ju en bil, men den står ju Maxmo för att den är sån där. Okay. Jag har inte råd till fixan. Det hade du visst det. Det stämmer. Jag har inte prioriterat fixan. Nej, exakt. Så kanske en lägenhet då. Så, men att man skulle ha... Ja, men kanske en lägenhet och en riktigt nice villa. Ja, villan har du ju. Så är det liksom takvåning vid Vasa torg nu, eller Strandgatan någonstans, plus villor i Maxmo. Ja. Let's make it happen. Let's do it. Nej, men alltså här... Nu river vi av det här. Det känns som att det var hem i Maxmo det här. Ja, alltså jag trycker på. Ja, du gör det. Men jag är som... Jag är inte passiv med. Jag är väldigt öppen med att så det här tycker jag. Och så är det som här. Men vad är fördelen? Alltså, vi har ju jättetrevligt här. Som vet du då jag och Axel gör en massa skoj hela tiden. Vi spelar padel och här frisbeegolf och liksom vi åker båt och sånt där. Det låter ju nog kul. För någon som tycker om bollsport till exempel, så skulle jag säga att det är ganska bra. Det är bra. Ja. Fan vad Axel har varit bra på bollsport annars. Ja. Det är helt otroligt, för han var ju riktigt, alltså han var ju inte bra. Han har varit dålig liksom. Det är rent då, alltså som jag har aldrig sett med så lite talang för bollsport. Okej. Och liksom, han har ju börjat få till smashen. Ja. Han är så, och är det nog otroligt här att han har den förmågan till liksom, nej men jag har noll talang för det här, men nu kör jag. Det är självhat som är bränslet. Tror du det? För jag har ju tvärtom att jag måste liksom kunna från första början för att ens försök. Blir du arg på dig själv då du är rucko på en sport? Ja, men jag vill inte att jag ska se. För att som har ju varit väldigt tydligt, som jag har ju alltid trott att all ropar ju och svär åt sig själv och säger att jag ska ta livet av mig, jag suger liksom hemska saker åt sig själv. Jag fattar det här ju. Så började jag spela med Axel och han var också så. Men alla där så skådar lite som konstigt att ja, det är väldigt roligt att ni är på samma lag. Ja. Att det blir, och speciellt då jag och Joel Forsbacka är på andra lag. Sådana jävla nallebjörnar heter som är så glada och snäll. Det är som man ropade det åt och vi bara... Det är ju jättekul till sig. Ja, men alltså vi blir ju bara arg på oss själva, aldrig på någon annan. Nej. Hur är det med klubborna? Har du slagit sondarna ännu? Nej, det gör jag faktiskt. Okay. Alltså, det är nog väldigt sällan... Alltså som... Jag har nog någon självkontroll, men som... Då jag städar är jag ganska skör. Okay. Och till exempel att jag ska lägga undan en golvmopp
och sticker upp han så det, och så börjar han fall. Och så är jag som, nej. Och så lägger jag tillbaka han nu faller han igen. Så då slutar det nog liksom med boom, boom, våld på det viset. Wow. Men då är det som så det, okej, inte någon är så det är nog kontrollerat ändå. Vad bra du gick in i det här städa sig, för jag kände att liksom, den här podden började handla väldigt mycket om paddel. Ja, det har varit lite så. Men alltså, vi hamnar tid för att jag är på väg till en grej, för att Axel har skvallrat 2 saker åt mig som jag ska ta upp gärna. Första så var vi lite in på, han sa att förra sommaren så körde ni bil, ni var på Nakeikka och så körde ni genom Sundom. Och så lät du ha skådat runt det och så hade du suckat och sagt att ja, det är väl hit man hamnar, sa han. Så jag vet ju att det finns här i Fröj. Ja. Men Anna... Alltid haft en soft spot för Sundom. Ja, jag har just flyttat in, väl, det här är bra. Det är bra. Josefin Sirén har just flyttat in och liksom, vi är ett bra gäng. Jonas Bergqvist, han kände du ju. Han var en bra kompis med, va? Varför är det här? Ja, han säger det. Men jag ska sluta i press med den här flytten, för det rejdar upp sig själv här. Men nu ska vi prata om något helt annat, och det här kan bli Pandoras box här nu. Ja. Då vi filmade in Hallen förra sommaren. Gud vad trevligt vi hade, och gud vad duktig skådis du är. Detsamma. Men det är ju som jag skapade, så tack för att jag fick vara med. Du skapade mycket också i stunden. Mycket extra kryddor och Pill-kryddor. Nej men herregud, Jona Emilia bågen vart ju så mycket bättre tack vare er till exempel. Mycket fannet där. Mycket det också, tror jag. Men mellan tagningarna så såg jag lite spåren av en 30-årskris. Inte. Att du kunde säga saker som så det att man har ju nog varit lite för ordentlig och lite för duktig och så det. Och så kunde du ta en snus också och vara sån så det att nu jävlar. Var det någonting med, alltså liksom, ni hade som en annan vibe än vad jag är van med? Ja. Att jag liksom vi var lite rock'n'roll liksom. Jag tänkte att ni var lite tuff. Liksom så det tatueringar. Ja. Alltså nu kör vi. Det var någonting som smittade av sig faktiskt. Ja men varför har jag varit så det tillknäppt? Och det var också här att hela hallen var så skönt för mig att jag fick liksom, jag hade ju noll ansvar. Jag fick bara komma tid och ha roligt. Och alltså, lära mig repliken och liksom... Vad är som första skådisjobb som du har? 100%. Ja. Bara det liksom att det var ju så roligt att sitta på kaffepausen och faktiskt ha en kaffepaus. Ja. Att inte springa runt som Axel och vara sån så det vann han det kalendern och alltså... Ett tufft jobb är det producenta sen. Ja, verkligen. Och det var ju som, jag fick ju lite rock och samvet också som kom från det att hej Axel, skulle du vilja komma med och skriva det här med mig? Och han som liksom, han är ju kontrollfreak också, såklart. Och ta på sig allting. Ja. Och så då har jag har ju lagt han bara i skiten under inspelningsperioden. Och så sitter jag och skojar och har det så bra. Och då sitter jag och tänker, undrar hur det känns. Ja. Exakt. Men exakt. Men det här var ju lite det att jag kände att men kanske var en 30-årskris att jag var så att men om ni kan vara så, och Joel också, att det kändes som att vi var ganska liksom coolt gäng. Ja, vi var ganska cool. Vi var ganska cool. Men nu kommer vi till en follow-up i det här 30-årskris konspirationsteorin som jag har. För att det här är vad Axel har skvallrat. Som jag har lite gaja och fnissa åt det här i flera månader. Jag sa när han berättade. För han berättade att du en fridagskväll hade suttit hem med sambon och hållde dig själv från att skåda på spåret. För att du hade som så det att det här, teorin var att det här kan inte vara höjdpunkten på veckan, att skåda på spåret. Nej. Men då hade ni inte liksom farit ut och festa istället, utan ni hade bara suttit och inte skåda. Och jag tycker att det är så jättekul. För det första så Alexandra hatar ju På spåret. Jaha, okej. Hon hatar På spåret. Och jag har alltid skådat ända tills jag var 25. Alltså det här är ganska, alltså det är ju 20 år sedan det här. Men det var bara som man hade insikt i det ganska nyligen. Att om man var 25 och man var sån att höjdpunkten är På spåret på fridagskvällen, då kan man också säga, det finns ju ganska många år i framtiden där jag skulle kunna göra det här istället och så skulle jag kunna ta tillvara på det här jag är nu. Jo. Alltså där jag är. Och där var jag då just 25 till 30 då
då jag började känna att det här jag kan inte leva ett så det tråkigt liv. Så den här krisen har varit med det ganska länge egentligen? Ja, och jag skulle säga att jag just har kommit ur den. Okej. Att det är liksom, då jag väl kom över 30-30, så då tyckte jag började liksom våga mer och också släpp kontrollen. Att då var jag som bara, det var skönt att inte ha det, nu måste man bli vuxen. Ja. För att jag alltid live var vuxen, tror jag. Ja, men att man som så det att nu är jag 20, nu måste jag vara ordentlig. Alltså liksom så det att varför, och alla hade sprang runt i halaran och själv var man så det jag är ju en kulturentreprenör, ja. Ja. Jag kände absolut igen mig. Jag har ju varit som så det väldigt varit sliten mellan de här två grejerna. För jag har alltid varit lillgammal jag också. Och liksom ville ha fru och hus och allt det tidigt. För att jag glamoriserar det och jag trivs jättebra i. Men så får man kris och nej men herregud, jag är 25, nu måste vi ut och dra huvudet full liksom. Ja. Väldigt osunt istället för att ha någon sorts balans i livet. Ja, men är det balansen tror jag som är jätteviktig. Och där har också det här jobbet varit ganska så det att man har fått vara ute och spela och så har man fått komma hem. Och därför har det blivit liksom väldigt stor skillnad mellan dem. Att det är liksom väldigt on och så får man få hem och ta det lugnt. Och Alexandra säger ofta liksom att jag skulle vara kul att hitta på någonting en gång. Men jag vill ju liksom så det att jag är hem så vill jag ju inte göra någonting. Tycker hon att du är tråkig? Ja, men jag tror det. Ja. Jag tror det. Att jag skulle som måste skärpa mig med det. Ja. Att lite kanske som bjud till ännu mer. Men jag får en så fin bild i huvudet. Hon hatar På spåret. Ja. Och här liksom din grej heter att det här är höjdpunkten. Ja. Men då du får han det krisen och knäpper över. Alltså nej, vi skådar inte på det nu. Vad gör ni då? För är hon som en hundvalp till det då att för min hund är så det att jag knäpper åt TV så är han okej, nu är TV och nu ska jag hända. Ja, men då är hon lite mer så. Ja. Då har vi nog liksom just fara ut och GT och fara på bio och... Ja, så inte är du ju som värsta klassen med det till sitta hem då inte. Nej, och inte, men inte är det ju heller liksom att man får på rave eller så. Nej, men vad fan ska jag behöva vara här för? Nej, hejt. Jag får fullt med tog att man jobbar liksom. Ja. Så att det som jag behöver vara lite lugn och ro. Jag tror att det här har hänt också är det att jag har blivit välakt åt lugnt privat. Och så har jag liksom jobbig varit. Hur är du med pengar, Jakob Norrgård? Jag bryr mig. Alltså jag använder väldigt lite pengar tycker jag. Men jag tycker att det är extremt skönt att inte behöva fundera på det så mycket. Att det är som vi har ju liksom den här firman Top Jazz Productions där vi tar ut en lön. Och så lagar vi projekt som förhoppningsvis genererar pengar då, så får man, vi har ju liksom haft samma lön sedan 2018. Ja. Det är som ett... Ni har inte justerat något enligt inflationen? Nej, vi har inte gjort det. Som Yle gör. Det gör det, ja. Jag tror det. Ja, nej, men vi ska nog måste göra det här i så fall. Men att det, så länge vi kan hålla på med det här vi gör så är jag ju jättenöjd. Ja. Och liksom så det är så. Men du sa, jag tänkte, för du sa att du har lite saker. Så du köper inte några dumheter. Liksom, som... Jag har köpt 2 Axel köper ju dyrtavara. Ska han ha en högtalare dyr? Ska han ha TV är dyr? Hur är du? Nej, alltså lite så är jag nog. Att jag köper liksom en bra så behöver jag bara köpa en gång. Ibland kan jag vara lite slösakt och jag har slarvat bort en Nintendo Switch en gång på tåg. Att jag höll på att spela Mario Kart, kört tåg mellan Helsingfors och Vasa och spela Gambemark. Så spelade jag och så la jag den alltid under sätet. Och så kom en tant och var som sådär, det här är mättset. Så flyttade jag bara bort och så tog hon den. Du vet att hon tog den? Ja, jag tror hon tog den. Okej. Ja. Och då får jag hem och så köpte jag en ny bara. Ja. För att jag tänkte, det första du gör liksom. Jag var sådär att det här tänker jag tänker lite pott med. Nej. Jag får för att det tär, jag betalar hellre bort det och tänker inte på det. Ja, blund och betal så att säga. Yes. Och det förstår jag. Jag har åkt jättemycket tåg en tur också. Jag var jättenära att köpa en Switch jag också. Eller någon sån portable gaming-grej. Alltså det är en investering i mental hälsa om man ska åka mycket tåg. Så är det. Det får kosta, Jakob. Bra. Och jag också liksom att inte man varje gång tänker, ja men jag kan ju arbeta på tåg. Jo. Hej och Axel här. Jo. Sitter och mailar och... Alltså viktiga saker. Ja, men jag och Kevin... har viktiga papper som man skriver under. Exakt, ja. Sitter med DocuSign och... Exakt det. Men duktig karl. Ja, han är duktig. Men vi måste ju prata om
the thirst trap of it all. Du tycker det? Ja, inte bara något jag tycker är fakta att vi måste prata om det. Okej. Har du känt dig snygg mycket? Nej, verkligen inte. Nej? Det har jag inte gjort. Eller liksom så det där hem kan jag liksom få en vibe. Och det är ju jätteroligt nu att Alexandra sitter och screenshotar och skickar de här thirst trapsen åt mig. Jo. Det tycker vi ju är väldigt kul att sitta. Ja. Liksom, nu är det den som tycker jag är gulla på TikTok liksom. Ja, men det är ju inte bara... Hej, för nu säger du ju någonting. Du har ju slutat vara gulla och börjat vara sexy. Alltså du har ju fått ifrån gulla till sexy. Okej, ja. Som man kanske gör i den här åldern. Jag vet inte. Ja, nej jag har ingen kommentar på det. Oj, vad obekväm. Fan vad jag älskar att tänka på det nu. Jag vet inte, jag är så nytt också så jag vet inte vad ska jag... Nej men alltså jag bara får... Det är jättesmickrande förstås. Ja, men kan du ta de här komplimangerna? Kan du finna dig i det? Eller men det är nog mycket Kevin och Axel också, måste man ju säga. Att någon får ju dem också. Inte alls lika mycket. Jag vet inte. Ja. Det är bara... Ja, hade du något mer? Hade du något annat vi kan... Nej! Men kan vi bara skåda... Har du känt dig snygg mycket? Vilken fråga! Har du känt dig snygg? Nej, inte alls. Jag pika då jag... Nå fan pika jag. Då jag studerade i Sverige så var jag så fattig nu att bara linsgryt och spela jättemycket trumbor liksom många timmar om dagen, gick mycket och så det jag vart smal och så det då pikade jag. Då kände jag mig kanske lite snygg. Ja. Men jag tycker inte jag blir fulare dock. Nej, jag det är jättefin. Ja, tack. Och bra skägg och... Ja, och hej och alltså skulle inte jag skägg skulle jag se ut som en volleyboll i ansiktet liksom. Ja, men jag har ju lite samma att det är som så det att det, jag växer ut en skägg på mig men att jag är som runt som en käppakrans just till det att man inte vill ha. Neckbeard. Ja. Det är så jäkla alltså som så det att jag måste raka mig var träd idag för att inte jag ska se liksom ut som att jag har en skuggo. Nej, är synd. Men har du testat några sådana produkter som ska accelerera skäggväxten? Nej, det finns ju sådana som har väl pengarna tillbaka om inte funkar och så det. Oj, vet du. Jag tycker som du skulle göra reklam för den här podden om inte skulle vara illa. Jo, 100%. all stackars unga män med porslinsansikt som skådar på det här. Här har ni, om ni vill ha det här. Ja. Men jag menar, det är ju liksom, du idag kan ju knäpp med fingrarna och så har du ett det gratis i postlådan. Ja. Alltså, det har man ju bara märkt att det liksom börjar komma in en massa gratis tavara. Men så vad ska man liksom alltså vad kommer det? Nej men kläder kommer det och så finns det ju som till det kaffe har vi fått och liksom folk just det bastugrejer är ju mycket liksom. Ja så. Dimper det ner bara helt eller är det ta ner på kejkorna och så där? Jag tror att det får till skivbolagen just nu. Ja, just de har liksom det man varit så det att vi kommer med en lavasida. Jag flyger över det. Ja, att det är så att det börjar vara som mycket lådor. Jag är ju svag för gratis tavara. Jag kände ju mig som en kung att jag får någonting gratis. Ja. Alltså det kan vara en penno och så är jag som yes. Ja men det var någon som när liksom Nine Dot och när ett skoföretag bara skickat liksom så det men är det 42 eller 42,5 för nu vill vi skicka de här skoarna. Ja. Men jag kan köpa dem, jag kan alltså... Det är ju som också är det att de skickar ju gratis tavara åt de som inte behöver. Exakt. Alltså det är ju jättedumt. Ja, exakt. Vad ska jag, liksom om jag vill ha ett par skor så kan jag ju ge dem. Ja. För jag behöver inte så mycket skor heller. Och det bästa var att vi spelade i Närpes, då fick vi jättemycket tomater. Liksom, givetvis. Och backstage hade man också, var lokalt som det, jag tror de... var tandläkare. Så en skål med sån tandtråd och tandborstar och också sån travel size tandkrämstuber. Och vi liksom så det att men alltså var chips och var god men det här är ju det vi ska ha. För att vi ska resa så mycket så är det ju bra att ha den. Givetvis är det här, men det finns ju en fälla till det att man börjar ta lite som en ledtråd också. Det är som att du får en deodorant
till födelsedagen. Ja, det hade tänkt på faktiskt före. Alltså det är era tandläkare som har skådat på era leenden i tvn och som, så det kan inte ju se ut. Det var ju så att det var, som Alexandra sa ju här att om du ska vara med i Mello så grattis, men du måste ju bleka tänderna. Va? Jo. Men du har ju bra tänder. Har du blekt det? Ja, nu har de är ju nyblekt. Nu har jag just druckit kaffe som man säger, men för några månader sedan så gör jag. För att det var ju, alltså jag har ju 2 svagheter, jag har ju kaffe och salmiak. Ja. Och jag dricker alltid kaffe och äter alltid salmiak. Samtidigt? Ja, gärna. Och om liksom att man har gjort det i 15 år plus, så att då blir ju tänderna, de har ju som svarta fläckar på sig. Jo. Så då var jag som sådär, men om du ska ha kameran så det nära i face och är liksom miljontals tittare, då kan du ju. Så det gör jag. Med vilken ton lägger hon fram det här? Alltså det var väldigt snabbt. Ja. Och också så det att hon hade sagt det i flera år, att det skulle vara bra. Okej. Ja. Och hon är som Nu är det dags. äntligen kom Mello så att det finns en legit ursäkt. Jag kändes också att det var någonting med Mello och tandblekning som liksom gick lite hand i hand, att det kändes som att ingen dömer med i Mello-gänget så att säga. Min muffa hade en saying och det var börjar han göra det så får han göra det. Och det är liksom den här filosofin att om jag alltid tog som plockar ur diskmaskin så då blir partnern bortskämd. Att börjar du plocka ur diskmaskin så då måste du hålla på med det då. Just det. Är det som ett tandblekning? Att måste man, är det någonting du alltså, är det här en slippery slope att det blir en gång i månaden Ja, eller kvartal? Eller? Alltså något som för innan Eurovision så skulle det nog vara en tillgång. Ja, precis. Och det var en ganska, alltså har du testat det? Nej, det ska nog göra för att det är en ganska rolig upplevelse. Okej. Att man lägger som ett medel på tänderna och sen en stark lampa framför. Och jag har liksom samma som min faffa hade, att då han skådade in i en lampa så började han nys. Ja, jag vet fenomenet. Ja, och jag hade aldrig varit med om det, men så jag insåg här att vet jag är exakt som faffa, för då lampan var här och hon sa måste du sitta helt still. och jag vet känner så det och jag menar att det var så dumt. Jo, alltså, men det här gör man ju, kan man ju inte göra själv väl. Du måste väl någonstans och göra det här. Jag var någonstans och gjorde det helt. Ja. Så du och jag antar jag får fräst åt någon stackars sköjtar liksom. Exakt, jo. Jag tänker att jag måste ju få gratis nästa gång. jo, verkligen. Hej Eurovision snart. Ja. Det här, du deflektar det här thirst trap-topicen jätteduktigt. Det var skickligt gjort. Ja. Kan vi bara skåda hur många meddelande förfrågningar du har på Instagram? Det kan vi göra. Och då ska man komma ihåg att det mesta får ju till Kais egen. Ja. Men det är alltså DMs förfrågningar. Ja. Jag tror att det slutar liksom räkna. Efter 99, står det 99 plus? Nej, men det står nog, jag ska se till det, 57 står det. Ja. Roulette nu bara, öppna it. Ja. Vad står det? Vad är det för något? Nej men jättekul, jättesmickrande förstås. Var det en bild eller något? Nej. Det var bara liksom vad gulla du är. Men läsa nu vad är stor. Hej från ett nytt fan. Tycker du är bra. Tycker du är? Bra. och så är det ju så mycket så det som man reagerar på mina liksom bilder och så det. Att Ja, hej inte eld-emojin kan vi ju säga. Grattis. Utan... Nej, inte bara. Alltså både och så det. Ja. Så det är kul. Visst det. Det är kul. Nej men jag har nog brand då he mest. Jag var helt säker på att du skulle kolla hur många förfrågningar du hade nu på DMs. No men he kan vi göra för ska vi skåda något då? Vi har, jag kan räkna men så det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja men det är ju bra. Och då har det här avsnittet kommit ut. Och då är ju där en sån där gruppchatt. He jag, he Bo, he Chris Pontius. Och så står det Watch before deleted, free video sex, big ass, only for adult men. Så det här, han kan inte ta bort, du kan gå ur han gruppchatten faktiskt. Ja men det är ju väldigt mycket sådana där saker nu. Ja. Som är klart att det är ju bottar. Ja. Mest. Inte jättemycket för det. Ja, nu är en del bottar. Men henne lite bottar. Jag är så jävla glad för er skull. Som
jätteroligt till se vad fan som sker. Och det är sjuka grejer. Tack. Men det känns som att du är som... Här kanske du bara säger något för att keep up appearances, att som jag har inte mycket saker och jag är bra med pengar och så det, och jag har inte några dyra hobbyer eller någonting. Alltså jag skulle vilja att har du kikarn på några dumba inköp eller något, och den dumban impuls som du ska göra nu? Alltså jag har ju investerat väldigt mycket i liksom olika kaffemaskiner och så det. Aha! Att jag tycker ju mycket om kaffe, så jag har ju haft en sån där kaffemalar som var ganska pricey. Och vad är det heter det? Alltså, jag ska ha koniska blad är väl någonting som man pratar om. Det låter jättefint. Ja, men just det att jag köper ganska fint kaffe. Både på Tajabo så finns det ett fint rosteri och så. Kaffe är ju jättegott. Oj, klipper vi bort. Och så... Men här är det. Jo, men han det rostar inte, så jag märkte ju liksom att jag använder väldigt mycket första veckan, men sedan är det ju här att om man dricker kaffe på morgonen och måste börja mala det låter ju fruktansvärt det. Ja. Alltså, du skulle måste ha en ännu dyrare, så här är ju kanske någonting, en riktigt fin malar. Ja, fan, här unnar jag det. Ja. Tror du att du SodaStream. Aha, finns det i ert hem? Ja, han är i skåpet, men han är lite roko. Tycker du om Vichy? Bara vanlig Vichy? Ja. Salt, lite double salted. Jag skulle vilja bada i Vichy-vatten. Ja. Och jag vet inte varför, men det känns som att det skulle vara jätteskönt. Men jag tror att det känns väl som vanligt vatten. Nej, men det låter, alltså det är en underbar idé. Det är ju hemma man vill göra. Och vet du, ganska smal. Men hur ska man få till här? Man måste liksom ha en badbalj som är en enorm SodaStream. Jag researchar lite det här. Ja. Och här finns tydligen på vissa span, så finns det liksom badkar som hela tiden blåser in kolsyra i det vattnet. Ja. Och är det här som är floating? Nej, det är en annat, och du ligger i salt, va? Salt. Jo, i de här jävla äggen. Jo. Ja, här skulle jag väl prova. Jag tror jag ska få en panikattack. Jag tror också alltså, jag ska också få det. Jag är så kör. Vet du, som vissa är som så det, nej men vi tar psykedeliska droger och får nya insikter och i sig själv. Jag är som så det, jag farit in i det jävla saltvatten och ägget. Nej. Så jag skulle inte klara sånt alls. Men finns det om det skulle vara liksom lite ljust, om man skulle få ha en sån där panic. Ja. Nej, då skulle jag kunna testa. Som är På spåret. 12 poäng! Ja. Atlant! Ja, efter 30 sekunder. Jag vet vart vi är på väg. Ta ut mig härifrån. Philadelphia. Ja. Och hörni, ni ska ju framförallt höra av er hit till Lidret. Vi har ju ett WhatsApp-nummer som är 044 421 6324. Och varje vecka så gav vi ju igenom den här inkorgen. Och roligast meddelande, bilden, videon, röstmeddelande, så vinner ju ett pris. Till exempel en doftgran. Nu kör vi en sån grej på slutet. Jag kommer till bjuda på tuggum ur den här koppen. Ja. Och så får du tugga det tuggummi. Ja. Och så går jag ut ur studion och så får du lägga det tuggummi på hand i hyllan. Vi har som en samling på gång till det. Vittu vad äckligt. Hej, jag kan inte tacka dig nog för att du har kommit hit idag, Jakob. Tusen tack. Det var kul att du kom hit. Jag har varit en dålig värld, för jag har utbjudit på någonting. Så jag ska då få lite... Ta hela koppen bara. Så det här... Man får ju så jättegärna höra av sig hit till Lidret. Vi skickar ju ut lite merch till som skickar in roliga grejer. Det här har varit Lidret med Jakob Norrgård. Tusen tack! Tack så du ha. Tack.